Tack för ordförande. Ja, jag är smålänning i grund och botten, alltså född i Småland, så jag tillhör ju båda regionerna så att säga. Eller kanske den enormt stora region som ni vill bygga nu. Jag bara tänker, vi har suttit här i 2 dagar nu och behandlat budgeten. Och om detta tar 2 dagar för Region Skåne, hur många dagar måste vi bereda i den monsterregion som vi håller på att bygga? En vecka, räcker det? Nej, tillåt mig tvivla. Vi har också märkt här att Region Skåne står för inför stora problem och besparingar inom den nuvarande regionen. Tänker då inom en monsterregion? För det handlar ju om en monsterregion, enligt mitt tycke i alla fall. Det var någon som sa att vi måste bli fler. Jag vet inte hur många invånare det finns inom Region Skåne, men måste vi bli fler? Frågetecken. Jag är inte främmande för en utredning, men en avsiktsförklaring. Nej tack, för att då har vi avsikt att bilda den här regionen. Alltså ingen utredning utan en avsikt. Avslag på detta.